Hej Anna. Hej Lisbeth. Jag vet ju att du håller på och sätter ihop ett nytt paket, eller hur? Ja, men det stämmer bra. Ja. Och det ska gå till Åsarna. Jaha. Med utgångspunkt från Stockholm, men också från Östersund. Och så bor man då där i egen stuglägenhet, torsdag till söndag. Ingår frukost då. Och sen precis utanför dörren så har man tillgång till skidspåren alla dagarna då. Det passar bra för både nybörjare och mer avancerade åkare. Och sen så kommer man få en timme lektion då med instruktör för två personer. Så man får lära sig hur man kan utveckla sin egen teknik. Det låter ju fantastiskt. Ja, men visst gör det. Ska vi åka? Ja, men absolut. Härligt.